Kom igen. Alltså vad fan är det jävla chicken eller? Nej, jag vill inte ha. Vi tar en bara. Ta bort chicken och släng den i väggen och skit i problemen så blir ditt liv bättre. Var inte som den äckliga dräken. Ta det lugnt, polare, lek inte med elden. Vi säger detta för det är dina vänner. Bara sluta och gör det vi säger. Tre varningar räcker. Efter det är vi inte känner. Ej, vad fan gör du? Jag gjorde det som du skulle gjort för länge sedan. Alltså vet ni vad ni håller på med här? Ni förorenar er kropp och ni har stor risk för att få KOL eller cancer när ni blir äldre. Och dessutom medför ni passiv rökning. Det är bara några jävla giftpinnar. Tänk efter. Vad vinner ni på det? Ingenting mannen, ingenting.